ska vi gå på ett vilt äventyr? Nej! Åh nej! Nej. Hej. Hallå! Hej! Och välkomna till Haj! Ute till havs styr en fisk längs en fri horisont. Hej hej, jag klarar mig nog. Jag sitter på en sten. Fötterna demonstrerar, fötterna har fått nog. Fötterna vill ha frid, här är sin egen sko. Det är ju så gott att äta på morgonen. Kinder. Hej! Wow! Sitter och jobbar. Kan du klippa din hår? En tant, sen kom det två tanter, sen var det tre och sen stod fyra där och så kom en jättesöt kille där. Och så var det fem stycken och så var det... Ja, men fan. Ni kan få kolla på min näsa sen. Vi kan köra Malin.
jävlar, vad rädd jag blev. Skottlås nu. Skottlås nu. Och det är skottlås. Skottlås nu. Det var en fucking ballong. Nej, fan, vi går. Ja, vi går. Vi går istället. Vi går därifrån. Jag måste gå nu. Hallå. Stäng av nu. Okej. Ni får lite bra. Yes. Där satt den. Ba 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 ba.